Viktor Spångberg. Han spelar Emil Ring till... Oj, oj, oj! Där med en hoppåkning. Adam Blomster. Och så är det Kalabalik, Erik Lissell som åker i backen. Ja, det är Anton Spångberg som ligger. Det är Anton som fick en smäll av Anton Blomster i gripen. Jag tror det är Viktor Spångberg. Viktor Spångberg som blev ganska fult. Nej, det är Viktor Spångberg, ja. Kraftfullt knätacklad. Knätackling är en otäck situation här. Jag tror att IFK Motala vill gärna ha ett rött kort. Vad säger du? Skulle det varit det eller vad? Ja, det är sånt gränsfall. Nu är jag ju... Det är tidigt i matchen ändå. Det tidigt i matchen, ja. Men man åker fram till... Ja, det blir rött kort. Det blir rött kort. Och vad betyder det? Är det inte resten av matchen? Eller kommer det in en annan spelare efter 10 minuter? Eller hur blir det? Här ligger Viktor Spångberg kvar här och är skadad. Det är inte bra. De får alltså spela med en man kort här under resten av matchen. Resten av matchen, ja. Vi har spelat 20 minuter. IFK Motala mot Gripen Trollhättan i kval till bandyns elitserie. Och vi har Viktor Spångberg, IFK Motala, liggande på isen. Och vi har Anton Blomster i Gripen som får rött kort. Vilket innebär att resterande 70 minuter så får Gripen spela med en man kort. Blomster är framme och ber om ursäkt till Viktor. Det är snyggt att se. Han klappar om honom. Ja. Helt rätt, Jens. Roligt att du uppmärksammade det, du också. Nummer 8 går fram och ber om ursäkt, klappar om den blåvita spelaren. Det var förmodligen inte meningen såklart. Nej. Måtte det inte vara några problem med knät på Viktor här. 96. Ja, ni ser back som Niklas Högren och Erik Ivarsson. Det är alla deltar i spelet. Det är det som är Motala signum. Så skott från Ivarsson. Ja, det blir det första hörnan. Så. IFKs första hörna från höger. Då ska vi se vem som kan tänkas skjuta. Olle Nordlund gjorde ju mål mot Kungälv. Har vi snillen spekulerar här? Jag skulle tro... Jag sätter en 25-öring på nummer 22. Ja, Olle Nordlund. Och där blir det... Han skjuter... Nättaket! Här är Olle Nordlund. Fantastiskt. Publiken jublar. Forsa hoppar. Ja, sådana där pärlor. Det var så mycket pulver förr i tiden. Fantastiskt att se en sån här hörnskott. 1-0 IFK Motala. Minut 37. Kontring för Gripen. Adam Rydell spelar till Linus Rönnqvist. Och Henrik Larsson till Linus Rönnqvist. Kalixkillen spelar in bollen. Och där blir det mål för Gripen. Ja, lite tafatt jubel. Men det var mål där. Ja, det var ett inspel från vänsterkanten som passerade alla blåa spelare. Och där stod en vit spelare. Jag såg... Eller Friklund. Ja. Och passar och bollen lever. Spångberg till Ivarsson, mål! Ivarsson, och det är hörnvariant. Lagkaptenen Erik Ivarsson, Rottne, Småland och Bekyreda, Vetlanda VK, kommer till Motala. Han gör 2-1 i matchminut 86 mot Gripen. Ja, det var en variant, men den var inte intränad. Det blev fantastiskt. Just Erik Ivarsson som lagkaptenen som mycket symboliserar det här laget. Om du som tittar nu, lägg märke till att Gripen här spelar desperat bandy. Vilket kan vara svårt att försvara sig mot. Man lyfter, söker hörna och jobbar hårt. Och gör mål. Ja, det gör man mål. Man gör mål, trasslig situation. Ja, det är alltid en räddare först. Ja. Trasslig situation och man är hungrig och gör mål. Och det är matchen lever. 88. Oj, oj, oj. Sannolikt vinnande Falun. Eller nej, vinnande Tellus. Det är Tellus som redan har spelat färdigt. Ja. Men det här ska vi ta i mål först och nu kommer Viktor Spångberg. Viktor Spångberg som har varit så bra i år. Han skjuter och han gör mål! Viktor Spångberg! 3-2. Matchminut 89 och det är
Exelbygg Arena kokar, fansen hoppar. Inte en näve är kvar på marken, när jag på att säga. Och en glädjehög som är, ja, mitt hjärta. Oj, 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 oj. 3-2, vilken åkning av Viktor Spångberg. Solo genombrott. Skott i höger vinkel. Låg, otalat. Och här kommer IFK med, kan bli mer mål. Emil Ring, nummer 90. Han är helt fri. Han går in. Och han sätter mål i det där taget. Emil Ring. Kommer Motala son, kommer hem från Derby Linköping. Och han manar publiken till ett eufori nu. Nu är, vågar jag säga att... Nummer 90. Emil Ring gör 4-2. Snappar upp en boll. Och åker igenom. Nu är det nära, men ännu är vi inte klara. Nej, vi är inte klara. Det är 3. 4-2, 92 minuten. Emil Ring. Ja, då har vi 2 minuter kvar. 4-2. Här är Jussi. Mycket kall. Han har lång tid till korgen och nu kastar han kvällens högsta boll. Alltså, han står med en löpsedel här, det kanske jag inte ska säga. Nej, Patrik Spångberg. Spelar bak till Emil Ring. Ja, där är det 5-2, Emil Ring. Patrik Spångberg, 46 år. Ja. Nu vågar jag ta fram löptiden, får jag säga. Ni... Läs allt på mvt.se om det här fantastiskt. Och MVT pappertidning. Hey, underbart, hey, och fansen på läktaren. Hey. Underbart, Per. Vilket lag vi har, gubbar! Ja. Här är det klart, IFK Motala tillbaka i bandens elitserie. Ja, vi hänvisar till alla medier, karin.se, mvt.se, fansen springer in på isen. Gripen får ta nya tag. IFK Motala spelar i elitserien hösten 2017. Och vi kommer snart, vi tackar för att ni har tittat på den här sändningen och gratulerar Motala, framförallt IFK Motala, laget, spelande ledare. Men staden Motala som har ett lag i högsta serien, det är speedway och bandy som gäller. Och vi ser Jussi Altonen klappar om ledarna och fansen kommer in på isen. Och... Vi tackar för oss. Vi ska ner och göra intervjuer, men ni hänger med och det lär ju bli en fest som ni kan följa på mvt.se. Skrubbe live från, jag vet inte vilken lokal det blir, men jag kan lova att det blir fest den här torsdagskvällen. Det var sorg för 4 år sedan, men nu är IFK Motala tillbaka. Jag, Jens Boljus, tackar för mig. Fantastiskt att få göra sin debut som tv-kommentator i en sån här match när IFK Motala kommer tillbaka och får göra en 32:a säsong i bandyns elitserie. Ja, det är bara att buga bock och applådera det här blåa laget som har visat vad lagidrott innebär. Nu ska jag ner och prata med laget. Ha det gott! Och det här är Rickard Björling som har filmat matchen. Jag tänkte bara säga att vi ligger kvar på de här härliga fyra bilderna ett par minuter till. Så ni behöver inte oroa er. Än så länge slocknar inte den här sändningen. Tack för mig!
Nej, filma inte mig. Men så är det.